Damer och herrar, halloj! Det är dags! Välkomna! Varför känns det så stelt? Det känns stelt på något. Det är jul igen. Ja. Jul igen, era jävlar. Visst är det så, imorgon är det julafton. Ja, ja, precis. Ja, så det här är ett litet försmak. Ja. Jag sitter här och dricker whisky. Lite Hennessy. Nej, konjak faktiskt. Ja. Konjak. Skål på er. Skål. Skål på er. Det är dags för den traditionella julklappsspelet. Jag tänkte att vi bara skita i att ens berätta reglerna, för det antar att alla fattar redan. Ska vi dra det lite? Nej, jag tycker lite snabbt. Vi har två stycken gäster i dagens avsnitt, och det är Pontus och det är Feffe. Applåd. Stor applåd. Men om vi ska dra igenom reglerna lite snabbt då, så är det så. Man slår en tärning, denna kulan här. Vi alla har köpt två presenter var. Yes. Det är så det sas i alla fall. Sas det. Ja, men minst två presenter har vi alla köpt var. Och så kommer vi slå den här tärningen. Och får man en sexa eller etta, då får man ta vilken present man vill. Exakt. Och så kör vi så tills alla presenter är utdelade. Och då, sen öppnar vi dem. Ja. Och sen så kör vi 15 gånger. 15 runder. Ja, precis. Ja. Och då kan vi sno paket från varandra. Det är det som är spänningen. Precis. Och sen så när det ser ut på 15 runder, då är någon antagligen väldigt ledsen och någon väldigt glad. Och dagens avsnitt är sponsrat av Anything, så att därför har vi höjt budgeten lite, kan man säga. Vi har faktiskt ökat budgeten med 1000% från de förra avsnittet. Ja. Så det här kan ju gå åt helvete, eller så kan man bli så jävla lycklig. Exakt. Och få den bästa julaftonen någonsin. Men det blir lite, det här är lite socialt experiment också, för att innan så har det varit lite så betydelselöst. Ja. Det kan ju faktiskt vara någonting som man verkligen vill ha. Verkligen. Så tänk om någon blir jättearg eller ledsen. Ja, men relationen kommer ju sättas på spel den här gången. Ja. Det här är så jävla spännande. Okay. Och det är också intressant att veta vad alla köpt. Och ja, då var det dags för sponsorgänget. Ja. Och sponsorn är ju ingen annan än Anyfin. Precis. För att det är ju ganska vanligt nu, särskilt i december, när man ska köpa julklappar och grejer, att ja, pengarna springer iväg. Många av er har säkert redan hört talas om Anyfin. Men det är en app som kan ge er bättre kontroll över er ekonomi. Appen har väldigt många bra funktioner. Den har exempelvis någonting som kallas för widgets. Där kan du enkelt hålla koll på hur mycket du har spenderat idag, hur mycket du har spenderat i veckan, eller hur långt det är kvar till löning. Det finns massa olika grejer. Ja. Anyfin har ju också en widget som gör att man kan se ens mest frekventa köp. Ja. Okej, ni ska gissa mina mest frekventa köp då. Okay. Topplistan på 30 dagar. Ja. Ja, jag tror i toppen där har vi ju i alla fall liksom Uber Eats, tror jag. Ja, det måste det vara. Uber Eats. Eller Foodora, eller vad brukar det vara? det ligger ju en tvåa. Men grejen är att det här är asbra för mig, för det står ju bara, för man kan se här. Ja. Här ser man. Det här är ju inte alls mycket. Det är bara 5 gånger. Ja, just det. Ja, Ica såklart. Ja. Mm. Och sen Ica Supermarket, men det är inte konstigt. Nej. Nej, men jag är faktiskt väldigt stolt över det. Ja. Extremt stolt. En av Anyfins populäraste tjänster är ju att de sänker räntan på lån och delbetalningar som man redan har. Och nu vid juletider så är det ju, ja, man kan ju lätt känna att det känns skönt att ta en delbetalning kanske, och låter bra med att betala i februari eftersom man har så mycket utgifter under jul. Och då blir det ju i slutändan mycket dyrare än om man skulle köpa det direkt. Sen vill vi såklart påminna om att det bästa är ju att inte ta någonting på kredit. Om det är så att du redan har gjort det, så vill vi tipsa om Anyfin, för att de kan ju sänka din ränta och helt ta bort dina andra avgifter. Och på så sätt så kan du spara pengar. Och så är det så att Anyfin ger inte ut några nya lån eller krediter, utan de ger endast ut ett erbjudande om de kan sänka din ränta. Så nu ska vi se ett exempel på hur du går tillväga i appen. Okej, så du laddar ner appen och sen klickar du sänk din ränta. Du väljer din nuvarande kreditgivare, skriver in din e-mail och skickar sedan din ansökan. Om Anyfin kan sänka dina kostnader, så får du ett erbjudande. Och det här är faktiskt mest intressanta, för här kan du se varför Anyfin kan sänka din ränta och vad du kommer spara. Här blir det ganska tydligt att många kreditgivare helt enkelt har mer betalt än de kanske borde. Och om allt känns bra, då är det bara att acceptera. Då betalar Anyfin av din skuld till tidigare kreditgivare, och så betalar du till Anyfin fast med lägre ränta. Ja, som du redan har delbetalningar, kreditfakturor eller privatlån, så testa att skicka in en ansökan till Anyfin och se om de kan hjälpa dig. Och om du vill ha bättre koll på din ekonomi, ladda ner Anyfin-appen. Nu fortsätter julspelet. Okej, första tärningslaget. Här var vi igång. Då var vi igång. Två, det räcker inte. Oj! Du öppnade första. Jag tar...
Ta den gröna nu. Ja. Är det dina egna? Men du kan inte ta båda. Nej, nej. Jo, jag tar båda. Ja, de hänger ihop. Det är ett fel. Och då får du slå igen. Just det. När vi skulle tease om, eller när vi skulle göra våran comeback, eller vad man ska kalla det, då trodde ju alla att det var ljudspelet vi skulle lägga ut. Alltså, 12-12-12 liksom. Ja, 12-12-12, exakt. Mm. Vilket är helt sjukt. Faktiskt, är det så jävla nice? Det är vi firar jul tillsammans med er på det här sättet. Mm. Mm. Ja, det känns som att jag kan inte ha en jul. Yes! Nu verkar pengarna på mig i år även. Ja. Vinner, alltså. Då ska vi se. Ja, men jag klipper full grön här då. Men den måste ligga så där liksom. Jag lägger den så här då, och så exakt. Ser ni att det är min. På en julrulle skulle jag vilja ha. Tänk om det är julrulle liksom. Just det, fan. Satan, nu. Det är en korv från... Jag har inte slagit efter på flera år. Men det känns som att Jonas är den som kan ta med allt i år. Ja, faktiskt. Det känns som att jag bara känns inget bra är här för att vinna på något sätt. Verkligen. Nej. Men grabbar, tror ni det kommer, alltså helt ärligt nu, hur tror ni stämningen kommer vara efter oss? Tror ni, alltså hur kommer det bli dålig stämning? Det kan bli det, Pontus. Sexa till Pontus. Alltså, han klipper guldet. Din egen. Din egen. Tung. Nej. Fin. Det där är min. Redig pjäs. Ja, men det var, jag var inte, jag hämtade den inte från lådan, så det var lugnt. Oh! Du slår allt till sus, mannen. Kulan blänger hit, så jag tar ju kulan. Okej. Ja, det där är ingen träff alltså. Okej. Åh, shit, vad lätt den var. Jag tror jag ska slå på min sida bara, sittande och hålla på. Det är där. Ja. Ja, det var det. Fan, vad bra! Det var det. Ja, nej, jag tar den här. Okej. Du ringer min mamma. Bra. Din tur igen. Bra val. Och det är rent statistiskt. Nej, två igen. Det är ingen julafton för mig. Sexa! Nej, va? Sexa! Alltså, har du järna? Det är möjligt att ta en från alla, men jag tar en från nästan alla. Pontus. Ja. Det present. Det känns ju bra. Det var också ett bra val faktiskt. Käften. Wow. Och det här är en... Ta Jonssons. Ja, det här är en Excel-kniv tror jag. Det ser jag direkt. Ja, det är en kniv. Så är det så för? Ja, så är det så för? Nej, det är det absolut. Varför ser du så för? Det är lite annat, det är sådär långt och smalt. Ja, vi får väl se. Vi får väl se. Jag tar en stora då. Jag tar en stora också. Ja, det här är jättetunga. Är det verkligen? Nej, det var ganska tungt. Nej, alltså, det är inte på hamster i någonting. Ja. Vadå, vem ser det där? Det är Jonas som kör. Det är helt sinnes. Det är inte så. Det är din låda fylld med ägg alltså. Det kan lova. Jag kör direkt också om du. Oh, just det. Jag har ju fan glömt ägget. Tror någon har köpt ägget? Nej, jag tror inte det. Nej, jag tror fan det är det. Jag tror vi har fuckat oss med för hög budget. Så ingen har köpt det. Nej, det är för billigt ägget. Det borde inte vara det. Sista alltså. Ja, den sista. Jag vill poängtera att jag är den enda utan en julklapp. Va? Ja. Nej. Fick du ingen julklapp? Ingen. Jag sitter med min granitosa. Du brukar ju granitosa. Men älsklingen. Okej, fan vad kul. Nu kommer det till det bästa momentet att öppna. Okej, där är den här gröna specialen som Peppe säger att man inte får ta från bordet. Jo, det går absolut, men det är bara för att det är så dåligt inslaget. Men det är inte dåligt inslaget, så det kan ramla ut liksom. Oh, är det årets glögg? Oj! Det är årets... Det är ju paravin alltså. Ja, jävlar. Det är nice. Vad är det fin paravin? 2008. Vad är det? Den där måste ju kosta 1000. Mer. 1,5. Nej, den är någonstans. 1,7. Runt 1,5. Där någonstans. Det är fan en dyr plock. För 1,1 vin är ju fan dyrt alltså. Oh, shit. Oj. Ja, då är den, det här är ju en stabil pjäs. Då är det jag har ingen aning vad det är för vin, men jag vill ha det. Ja, nu vill jag börja spela. Fan vilken kul länge. Jävlar! Oh! Nej! Kolla här då! Ja, du kommer vad är det här? Ja, vad är det? Vind, det är en sous-vide. Ja, sous-vide garer. Det är oj. På något sätt i vinet här. Vi ska se, här är den som sitter ihop. Det här lägger man ju ner då, man lägger ner i en liten kasse här. Det där är skitsmart. Ja, just det. Och spara grejer. Det är ju exakt, men det här tillagar också med sous-vide. Ja, men asbra för spara grejer. Exakt. Ja. Och så är det matlådor och så håller sig fräscht mycket, mycket längre också. Än så länge hatar jag den här jävla julen. Är det Pontus? När Pontus här kortet. Ett presentkort. Nej, vad är det på? Vad är det på? Det kommer ju gå hem. Vadå, jag har ju ett superkit här. Vad är det då? Det är ett presentkort på ICA. Ja, det är en väldigt stor summa på det här kortet. Man vet ju inte vilken summa det är. Jag hade tänkt att fylla på det mer, men maxbeloppet var på 2000. Ja. Vadå, men ofta finns maxbelopp. Det känns bra. Då kan du så vidda. Du kan ju så vidda allt. Hur mycket lax som helst. Ja, exakt. Jag har nämligen skrivit lite rim. Jonssons paket. Okej. Ja, exakt. Rim. Det här är inte mitt bästa rim, men det är ett rim.
Har du suttit för länge på en hård stol? Eller kanske halkat på kanten av en swimmingpool? Och då kan den här vara bra att ha innanför din kjol. Snubben trodde han var cool för han hade en pistol. Ja, boom, boom. Får vi se vad som händer. Kan det vara en pistol? Det är lite pistol där på grejer. Eller? Det är årets julklapp. Ja, nu! Oh! Det är en pistol. Ja, det är en massage. Alltså, ja! Det är klart, swimmingpool. Ja, jävlar. Okej, den där här vill jag... Ja, den där vill jag också ha. Ja, det var den där jag tänkte på. Ja, exakt. Vi snackade. Ja, du kör den där, Pontus. Okej. Jag kör min. Ja, han kör. Vänta, vänta. Det är rim. Jag tror vi tar den lite nummer också. Den är lång och ståtlig och börjar på K. Du har redan en sån, men man kan väl ha två. Med detta verktyg kan du ge folk orgasm. Jag hoppas du nu är fylld med entusiasm. Genom hårt och mjukt kommer den att glida. Men den trivs bäst vilandes i en slida. Nice. Nice. Jag tror att jag gissat helt rätt nu. Kanske. Jag vet inte ens vad det var. Antingen är det alltså en sexlig sak eller en kniv. Nej, men för jag... Nej, vad är det här? Nej, det var inte. Nej, det här är ännu bättre. Oh, en det här är mycket, mycket bättre. Ja, ah, det är en 20 cm kockkniv. Ja, ah, det är Damaskus stål och det är... Ja, det är... Raka vägar från Japan. Japan, du vet. Ja, oh, den här är så jävla bra. Ja, men det är 16 lager stål, bankat bränt in. Så där har vi ju bankat. Hörru, akta äggen för fan. Hörru. Ja, men hörru, vikten är runt med för mycket. Nej, men jag vill bara känna på viktfördelningen. Ja, den känns bra. Den är bra. Ja, den är ju tyvärr inte din ännu. Nej, och det blir att poängtera att det är inte några av era presenter. Det tror jag inte. Ingen aning. Oj! Nej, jag har önskat mig det här. Han har fan önskat sig allt. Men vad fan? Hur jävla lång är det? Nintendo... Nintendo Switch. Switch, ja. Vad är det för något? Är det bara kontroller eller? Nej, men kör upp det på TV och grejer också. Okej. Här har vi en stor spelare. Ja, jäklar. Jag tror att det här är en kattbur. Men jag tror det är ett marsvin. Vänta, gör det snabbt som fan och försök rycka upp allt i ett. Oh! Det är fritös! Vad är det fritös? Du bring it back! Det här är en stor spelare. Jag tänkte så här, vad är det vi har... Man har ju saknat mer MMM, det är ju framförallt att fritera grejer. Ja, jävlar! Det här är en plåtsfritös ju. Jävlar, det kanske blir friteringsvideo i år. Vi har någon pjäs till den här, för det blir för sjukt att ha den här uppe. Vi vann ju faktiskt Kristallen för ett litet tag sedan. Just det. Och den här ersätter nu Tefal. Ja. Jo, jag tror Jonas älskar den här presenten. Det är så. Okay. Vi köpte mycket till Jonas, känner jag. Nej. Ja, det är snus. Det är snus. Nej, det är snus. Det är snus. Ja, det här är ju fett stort. Fy fan. Ja, jag har ingen dålig. Den där är vit. Den doftar ju snus. Ja, grov. Ja. Kolla vilken fin. Den är fin som snus. Ja, den är fin som snus. Ja, fin som snus. Vad i helvete. Wow, det är en oh, det är en snygg tandborste. Det är en klassig tandborste. Kolla, den är helt svart och snygg. Det där är ju någonting som alla behöver på något sätt, men man aldrig skulle köpa till sig själv. Nej, exakt. Och grejen, det är bra. Om den som vinner den här, den kommer ju tänka på mig varje dag. Alltså. Ja, varje gång man börjar spela. Måste ni hända så att jag är där. Ja, det är sant. Så att det var lite mer jag vill vara där liksom. Ja, jag öppnar min sista. Det här är den absolut sista julklappen vi har. Ja. Sen har vi öppnat allt. Ja, sen är vi game. Sen är julen över. Den kommer ju i en sån här fin Acne-påse. Yes. Så det känns ju som att det är någonting från Acne, men det vet jag. Det var jättebra att du körde det där sist. Är det ett ägg? Snälla, säg att det är ett ägg. Nej, det är ett ägg. Det är bara hundmat. Ja. Det är bara hundmat. Det är inte ens ett ägg i det. Det är hundmat från Acne. Nej. Det här är bara en del av personen. Är det en hund? Ta med en hund så går jag inte. Det var ju något helt sjukt. Varför fnissar han så mycket? Eller hur? Det är bara en del av julklappen. Va? Nej, det är en liten knagare någonstans. Ah. Antingen så kommer med en hund eller ett marsvin. Eller så blir det en svikt. Spela med en hund. Nej, vad fan. Jag ska ta hem den. Ja, eller? Det är ju gemensamt ansvar antar jag vid bordet här. Alla, en vecka var det? Vadå, vi ska bli föräldrar till den då? Nej, jag har så konstigt att det är en, i sånt fall en liten gnagare, för då kan jag ta den. Alltså. Nej, men jag skulle fan vilja ha en liten gnagare, tror jag. Pass allt.
Jonsson är helt chock till stan. Ja, men det är inte en hund. Kan inte ha spelat bort en hund på julspelet. Nej. Hoppas han kommer upp med ett ägg nu. Vad han menar han hade köpt? Jag försöker också tänka på det. En switch från Pontus. Nej, han har presentkort på mat. Då har han köpt en hund för någon summa här. Men han kommer med hur fan han kan nej, det kan inte stämma. Han kan inte få licens för att bara köpa en hund så där. Man kan nog få det faktiskt. Jo men ja, alltså det går inte. Ja men du Jonsson, kan inte spela med ett djur i spelet. Nej, jag vet. Nej. Tror ni han förstår det? Nej, jag hoppas det. Jag behöver min Hannes alltså. Ja, häll på lite. Ja, häller på. Jag blev också lite. Nej, det är en hund. Det är en hund. Du vet. Nej, jag köpte en. Men han fuckar ju. Nej, det här är hans hund. Det är din hund, eller hur? Det här är ju Men jag hoppas, alltså innerligt hoppas jag att du driver. För vi kommer ju aldrig kunna spela ett julspel med en hund, Pontus. Nej, jag driver. Jag vill ju spara det till sist. Fan, jag ska ju krossa bollar. Jag bara korkar hem. Kommer in med fucking hund. Åh, kolla här. Nej, jag hörde de där små tassarna kom. Ja, jag hörde också här. Nej. På golvet, jag bara, det är på riktigt en hund. Och du var den gulliga lilla korken jag la. Nej, korken. Kul, han har ju aldrig blivit prankad. Nej. Det här tänkte jag. Det var väl Jonsson som sa. Ja, exakt. Det var ju inte bra alls. Round one, fight. Ett, två, tre, action. Fyra igen, öppna upp igen. Jag är bara vinnare. Sexa! Sexa direkt. Roppar åt. Jag börjar i, jag räknar med att få med mig. Så jag tar kniven. Du tar kniven? Ja. Vad har vi? Ett. Nej! Oh jävlar! Riktigt! Nej, jag får dåligt samvete. Nej, kör ni. Ja, men det ska du ha. Ja. Nu har jag ju hela julen här för mig själv. Hela julen fixad. Hela julen fixad. Jag har inte så mycket svängrum. Nej. Kastar tre. Ja, det är många rullar vi tar också. Nej. Varför fritösen? Ja, jag har fritösen. Jag inte drar med den alltså. Jag tar fritösen. Ja, direkt alltså. Jag såg sexan. Det blir ingen bra. Jag såg sexan. Jag tänkte faktiskt synd om det nu. Det känns inte. Det är många runder kvar. Ja, liksom. Nej. Oj. Åh, nu. Men jag tar ICA-kortet och snatchar det direkt. Okej, du tänker att det är en bra grej. Det är en väldigt bra grej. Nej, jag har en sexa. Snygg, Stefan. Ja, pickar ska jag ha. Okej. Ja, vi jobbar så. Jobba så. Nej. Oh! Nej, yeah, baby! Fan, jag tar den här vinflaskan faktiskt. Ja, vinan. Runda fyra, ja. Nu börjar det gå snabbt här. Ja, det börjar springa iväg snabbt. Nu blir det i mål ju. Så har du bara 10 kvar. Ja! Ja, men jag tar switchen då. Men grejen är att jag inser att det är inget bra att vara för tydlig heller med vad man vill ha. Då blir man en så stor target. Just det. Jo, det är sant. Men det är... Men ändå. En gång till nu. Den här flyt. Nej. Det är skåran då. Kör vi om. Det var ju en sexa. Klickan går om. Och där men nu, där. Ja, two strikes and you're out. Nej. Nej. Julpott. Nej. Oj! Sexa! Jag går här. Du tar vinet alltså. Jag tar vinet. Jag sa ändå de här två från början så. Ja, massage. Ja, exakt. Du ska ha en sexa i afton. Riktigt bra. Fan, ligga och skjuta dig själv med massagepistolen medan du dricker. Jag dricker. Rätt sina. Tolka mig bara. Kom igen nu då, gänget. Fyra. Okej. Runda fem. Men jag sitter ju så dåligt till så jag måste kurva den. Gör det för Zlatan. Ja! Nu är man inte lika glad för kunden. Nej. Ge mig fritösen då. Fritösen av alla? Av alla! Okej, Jonsson. Ja. Åh, en sexa! Ge mig kniven. Ge mig samurajen. Fritösen. Jag håller på den här länge. Oj. Ge mig fritösen. Runda fem för Jonsson alltså. Alla tider har vi kört med. Alltså. Nej, vad fan! Du är igång! Rensa mig! Oj! Usch vad jag ogillar dig snart! Ta den tillbaka där! Nej! Jag tar presentkortet! Nej! Oj, jag är ledsen! Jag vet inte, jag är så clean när jag är nästa person! Eller hur? Ja, snitch! Ja! Oj! Du kan ju ta hunden! Nej, men jag ger mig kniven! Fan!
Nej, han är För det var han som avslöjade hela mitt prank här. Två lax på ICA sitter du, nu, alltså jag köpte den för att jag vill ju ha den. Ja. Jag vill ha presenten för tarken. Ta den. Tack. Jag börjar redan märka att det blir lite dåligt. Ja, dåligt stämning. Det är lite så här. Det är... Ge mig fritösen. Fritösen. Ge mig frittan. Frittan. Jävlar. Oh. Runda 8. Vilket femmor alltså. Runda 8. Jag måste fan stå upp, för det har funkat förut alltså. Ja, jag gör det. Nu är vi över hälften. Ja! Alltså, han vallar den fram och tillbaka. Fram och tillbaka. Ballutrustning på gång. Det är kanske det man ska göra. Han har så jävla ballutrustning. Ja, kolla på han. Jag måste ha vin här alltså. Ta vin. Ja. Ta vin. Oh, vad gott. Runda 8. Oh! Jag tror det är 2. 6. Ja, snyggt. Stor spelare. Men jag kommer ändå få en 6 efter, så jag tar en så vidare. Du tar en okay, han tar det sen, han tar det. Ja. Nej, 4. Det var lite kock av det. Ja, lite. Men det var nära. Ja. Åh, det är en 6. Tyvärr, det är en klyka. Den där pavan. Ja, den just det. En annan kava. Du ska ju ha en så jävla bra kväll. Ju. Ja, det tror jag alltså. Jag tror på mig själv. Oj. Jag kan inte hamna i springen. Hur mycket som helst var det kast? Ett! Nej, ett! Det där var bounce back, det räknas inte. Jag kan inte komma på hur mycket regler du har. Nej, men jag tar en Wii. För det är ändå... Okay. Jag är storspelare när det kommer till Mario Kart. Ja, det är så. Titta. Oj, vilken streak. Oj. Men då tar jag Barolo då. Jaha. Fin Luigi. Ja. Ja. Vals. 3. Jag vill. Jaja, baby! Jag har tandborste här borta. Tandborste? Jag hade glömt tandborste. Ja, du tittar där borta. Göm, bygg upp den här. Jag visste att det var något jag ville ha. Alltså. Åh, oj, sexa! Jag tar switchen fan. Du tar en switch? Ja. Kort det där eller? Nej. Jo, åh, under. Sexa! Ja, men då tar vi kniven nu. Kolla, han sitter och gömmer kortet. Du är så jävla ful alltså. Kortet. Ja, han sitter och gömmer nej, kortet fan, alltså. Nej, fan, vänta, nu ångrar jag mig nästan. Men vi tar det här nu. Snälla, få en sexa. Kom igen nu, 1-1-1 så ska jag sno från Pontus. Oh. Det var här du skulle slutat förra året. Ja. Nej men, se där! Det känns som att min munhälsa ligger i fara. Ja. Din munhälsa är ytterst i fara. Oh, nej! Nej men jag tar så vid den. Ta så vid den. 1. Alltså, ett av en. Kolla här borta. Kolla borta. Jonas har på sig guldkallingar. Ja, jävlar. Alltså. Jag tar den. Ja. Celebration. Lutar det åt än så länge så vi har något att fira med. Luigi. Alla har i alla fall något nu. Nej, inte kulan har inget. Nej, okej. Det är inte så rättvist. Men kom ihåg hur jag plockade nästan allt där ett tag. Ja. Jag tror att den turen kommer det kom svikta över. Det är sant. Och då önskade man nästan att du skulle sitta här. Ja, exakt. Det går så himla snabbt. Nej! Åh, en sexa! Åh, en sexa! Nej, vad har du här bakom? Och tandborste! Det går du igen! Ja, bra. Oj. Smärker det händer bara. En switchet. Switch. Ja, just switch. Det är direkt. Du har ju silken. Ja, sluta. Nej. Ja, men det blir borsten då. Munhygien. Fan. Hälsa alltså. Jalla. Ja, men jag tar kniven då. Ja. Men du blev ändå glad så.
Oj. Oh. Nu kommer turen tillbaka. 600 nollor. Snäll mot kulan idag. Du behöver ingen mer spel. Ja, du är spelberoende. Jag ska ruinera dig Pontus. Oj. Sovid kanske. Sovid Filipp. Verkligen. Oj. Nu är vi tillbaka i gamet. Nu är vi tillbaka. Ja, ni hittar det. Hittar det. Tvåan. Det där kändes bra. Det var bra också. Oj. Nej, men fortsätt. Nej. Men grejen är att jag hatar, för jag är spelberoende. Jag är käfta. Jag är i combat med Pontus nu. Det vill jag inte vara. Nej, det är fan fantastiskt. Nej. Det är så jävla. Oj. Jag kliver nu på tandborsten. Tandborsten. Bo. Smart. Ja, jävlar. Två. Då avgörs det nu då. Åh, det här är så det här jävla skönt. Kulan kommer först och han avgör hur många klappar det blir. Ja. Eller ja, det vet vi inte än. Och det här är viktigt alltså. Det här är så, det här är ditt viktigaste kast någonsin, Kulan. Ja, jag har aldrig haft så här viktigt kast. Om Kulan får mer än ett Nintendo eller kanske inte ens ett Nintendo alls. Säg inte så. Det är frågan. Ja! Fitta! Kolla nu, nu spelar jag safe för jag vet att Pontus slår. Ja, vi fuckar Pontus. Kolla nu. Han gör det igen. Nej, nej. Så fitta. Men du kan inte ta. Ettan. Ja! Det här är ju skönt. Jag ger dig det här om du inte får någonting. Om inget annat tar det så kommer jag ge det här till dig. Så rätta med dig, så rätta. Får du göra. Sexa, öppnar upp. Han öppnar upp han. Men då går jag nog... Ja. Kniven. Ja. All right. Men det är... Ja. Kolla på honom alltså. Oj, jag blir rädd. Riktigt, han bara såhär gnider händerna. En tvåa. En tvåa. Vi gjorde det så snabbt också. Ja. Mina god vänner. Jul, mina vänner. God jul. God jul. Ja. Men Pontus, varsågod. Alltså, det här är bland det finaste jag har fått i present. Ja, varsågod Pontus. Ja. Det är så jävla fint. Det är riktig heder. Det var den här jag ville ha, det var den jag fick, så jag är fan asglad. Ja, jag hade faktiskt ett tröstpris till den som hade förlorat. Nej! Wow! Det är helt sjukt. Det är inget sjukt. Jag har suttit så länge på det. Så jävla. Ingen har ett äggrunden där i fickan. Ja, men tusen tack att ni kollade. Nästa gång så kör vi om med 100,000 var. Då blir det jävligt jobbigt. Skål på er våra käraste följare. Glöm nu inte att gå in och lyssna på vår podcast också. Där vi kommer snacka ännu mer om det här sjuka spelet. Vi kommer spela vidare där. Ännu större budget. Puss på er så ses vi. Hej! Puss! Puss.